tvn klockan tre. Det doftar gott från köket utav lutfisk och paté. Det doftar gott från köket utav lutfisk och paté. Det brinner i kaminen men så plötsligt blir något fel. Röken bara väller in och brandlarmet får spel. Pappa irrar runt som i panik fast han nog vet. Det är tomten som har fastnat med ett jättestort paket. Det är tomten som har fastnat med ett jättestort paket.